Nej, idag har varit helt magiskt dag. Alltså. Just nu går det speciellt jättebra. Alltså. Välkomna till Barcelona. Ja, vi har kört här hela dagen idag. Vad har vi gjort? Jag och Mattias. Ja, men det har gått jäkligt bra, har det gjort. Ja, men jäkla skillnad mot snökaoset hemma som var igår. Det var knappt att folk tog sig ner hit då. Och sen byta ut där mot kanske 23 grader. Sol, varm asfalt. Nej, idag var det helt magiskt dag alltså. Och, ja, men bra flyt på banan. En del rött, men det har ändå varit liksom... Ja, men bra tempo på banan liksom. Så, ja, men givande dag liksom. 100%. Hur länge ska vi vara här då? Vi blir här till söndag. Och vad är planen under de här dagarna? Planen är att jag kör test imorgon också. Och sen ska Mattias köra sitt första race då, i helgen. På söndag? Ja, precis. Ja. Så det är fria träningar på lördag och sen är det kval och tre race på söndag. Fan. Så att, det blir bra start för säsongen. Det är fullspäckat alltså. Ja, det kan man lugnt säga. Mm. Så det är grymt bra träningar. Så det är väl bara pusha på imorgon igen då. Kör på det. Syns vi imorgon. Det gör vi. Ja, men god morgon. Dag två Barcelona. Test idag igen. Nu vill man ju ut på morgonen och åka. När banan är snabb. Nu ska vi ut och åka, tänkte vi. Fortsätta på samma spår som igår. Vi ska testa några grejer idag också med bilen. Göra någon liten justering. Testa lite nya grejer. Det är väl planen för idag liksom. Men egentligen bara fortsätta på samma spår som igår. Ja, men precis. Fortsätta ja, men som igår fast med någon liten justering sådär och så. Och vädret ser ut att hålla i sig. Ja, vädret är nog ännu bättre än igår. Så... Och skulle ännu varmare imorgon igen. Ja, precis. 0% chans till regn. Ja. Tror jag. Ja. Men det vet man aldrig. Men det ser så ut. Ja. Vädergudarna med oss den här helgen. Nej, men ni får vägen bara. Det lutar.
Ja, så går det, Oskar? Nej, just nu går det inte speciellt jättebra, alltså. Nej. Ja, vi hade beställt däck av ett team här och sen har de inte levererat dem idag som de har lovat. Så att just nu så saknas det 7 set däck för oss för att vi ska kunna köra enligt plan. Och det är enligt plan, alltså att man vill ha kanske något mer ändå. Men... ja, som säkerhet liksom. Ja, ja, men för den här banan är extremt däckkrävande. Liksom många långa kurvor som där verkligen äter däck och det gör liksom allt över ett varv. Så att åka och sladda runt på gammalt är, det är liksom, kan man åka hem lite grann. Så att det går inte att göra, alltså, göra några förändringar eller någonting på bilen liksom. Men om man bortser från det, hur har det gått hittills idag? Har det gått bra körningar? Ja, men det gick bra morse. Så det gick väl snabbast hittills i morse. Så tidsmässigt går det framåt i alla fall? Ja, tidsmässigt gick det framåt. Åkte fortare på gamla däck i morse än vad vi gjorde på nya igår. Så det lovade ju gott liksom. Och sen nu hushåller man med allt gummi som finns liksom. Kör lite strategiskt. Så att, ja, men på något sätt kommer det lösa sig. Men det är bara så här, man vill inte tänka på det när man är här. För att fokusera på något annat, på förbannad eller liksom leta däck, ringa folk och liksom. Så det finns tillräckligt att koncentreras på en sån här helg. Bra summering. Men hur, det har varit en del röd flagg här också. Ja, är det bättre än Jerez eller? Det var 7 stycken här på förmiddagen. Så det något. Men det är lite bättre än Jerez. En gammalt s*** som bara blåryker och i ja, igår var det, idag var det mer bilar. Mer bilar, mer röd flagg. Det hänger ihop. Ja, men då får vi kunna lösa däckproblemet och så är det bara att tuta på efter. Absolut. Till lunch. Det dagen är slut för idag. Var i, ja, vad ska man säga, rätt ja, men tuff dag ändå med många så här motiga, så att ja, men börja ja, med morgon där som vi sa förut att däcken inte kom som de skulle. Det, man har koncentrerat sig mer på att lösa problem än att köra bil idag liksom. På allt runt omkring då. Så det har väl sugit kan man säga. Men innan vi visste det i morse då gick det jäkligt bra att köra. Så att, det är vi nöjda med. Så att slog väl ja, men personbästa på gamla däck då. Så att det var bra. Men nu är problemen lösta. Så att däck är på väg hit. Kommer imorgon kväll från Sverige. Gör det. Så att Torbjörn Ekengren körde dem. Så att, otroligt tacksam för att göra. Tusen tack för det. Och ja, men däckproffsen Växjö som plockar ihop allt en fredag eftermiddag liksom och hjälpt till. Och... det här är grymt alltså. Nej, det känns jäkligt bra. Gör det. Så att är vi taggade inför helgen nu liksom. Jag är färdig kör där nere som det känns. Men Mattias kommer ju köra ja, träning imorgon och sen race i helgen då. Planen. Så att ja, det börjar inte pusha. Ja, vi kommer vara med lite i bakgrunden. Kolla lite och så. Hur det går, följa där. Det är första racet som sagt. Så att det blir väl där. Så vi ses väl en sväng imorgon igen.